Sabban får boxa igen och sen kommer Erik Friberg med ett skott och det är mål! Erik Friberg för Häcken. Och det som troligen då blir segermålet i matchen. Jag föddes ju in i IBK Häcken, så jag är otroligt glad och stolt över att få vara med om från Superettan och fjärdingsplan till GPA och Allsvenskan. Från att vi gick upp och sen etablerade oss under ett par år och nu senare åren varit med och slåss där uppe. Så det har varit en otrolig resa på sättet som klubben växer med supportrar och allt runt omkring. Det är otroligt att få vara med. Jag låter på ett tag. Det är fint. Han är korrekt.